när vi kom in i den här låten så har alltså kung Gustav III, han har tagit makten med våld. Han har gjort sig ovän med alla ni kan tänka er, adeln, med Ryssland, Danmark. Han är ovän med alla. Han är varnad om att någonting kan inträffa på den här balen, men han går ändå in dit med risk för sitt eget liv. Ankarström kommer fram och skjuter honom i ryggen. En pistol som är laddad med nubb och skrot. Och då vet man inte att det är Ankarström som är mördaren, utan man är en polis, en riktig Gestapo-polis som är här i Stockholm som heter Liljensparre, som snabbt stänger portarna på Operan och börjar leta efter mördaren. Och det är där den här visan startar. Stäng alla portar, en gärningsman är lös. Vår konung är skjuten, han svävar mellan liv och död. Mitt namn är Liljensparre och jag är polis. Jag är en blodhund på jakt efter bevis. Vi har hittat pistolen som sköt vår konung ner. Den var laddad med skrot och den tillhör en av er. Jag kommer pressa dig, jag kommer stressa dig. Jag kommer pressa dig, att du säger dig. Känner du hur det bränns? Känner du hur det bränns? Kommer närmare min vän. Berätta hur det känns. Att vara ett jagat villebråd med en egen flick. Hör att döden flåsa i ett hemlyssigt skick. Hör att yxan falla mot kontor och brås. Ja, det är vad som väntar, det förstår du förstås. Känner du, känner du, känner du, känner du, känner du hur det bränns? Ställ upp er på led, var och en av er. Titta mig i ögonen. Ja, du kan gråta eller le. Det spelar ingen roll, jag läser dig ändå. Som en öppen bok, inget mer undgår. Nästa man på tur, stig fram och säg ett namn. Jag såg Ankarström, som ni svettas unge man. Jag kommer bräcka dig, jag kommer knäcka dig. Jag kommer krossa dig, att försäga dig. Känner du hur det bränns? Känner du hur det bränns? Kommer närmare min vän. Berätta hur det känns. Att vart jag att ville bråd med flackande blick. Hör att döden flåsa i ett hemlystigt skick. Hör att yxan falla mot kontor och brås. Ja, det är vad som väntar, det förstår du förstås. Känner du, känner du, känner du, känner du, känner du, känner du.
Tack så hjärtligt. Vi tar en paus en stund. Vi kommer tillbaks alldeles strax.